Okej, men då tittar vi hitåt allihop. Ja. Rapportstyrning. Första delen i en rapport är alltid omslaget. Som blir den här mallen från Ollebergs gymnasiet, så har de alltså en rubrik. Times New Roman, 26 punkter. Sen så har de författaren. Nisse Nilsson heter han, den här. Och projektarbete, 100 poäng. Eller gymnasiearbete skriver ni, 100 poäng naturligtvis. Samhällsprogrammet, läsåret 2013-2014. Och så är namnet på handledaren längst ner. Den där texten kan vara här till höger också om man vill. Det är lite olika krav på hos olika människor. Och nästa sida, det är alltså den sida som man skriver sist. Sammanfattningen. Och då det är ju den viktigaste delen utav rapporten. På engelska så heter det abstract. Och den är ju till för att folk inte orkar läsa det ni skriver i princip. Va? Ni sammanfattar det för att göra människor uppmärksamma på att det här har jag undersökt. De här slutsatserna drar jag utifrån det här. Och vill ni veta mer så läs min rapport. Så att säga. Va? Allting som publiceras vetenskapligt har en abstract eller en sammanfattning. Och även om ni skriver på svenska sen om ni kommer till universitetet så kommer ni få skriva sammanfattningen på engelska. Därför att då om någon då blir jätteintresserad av just det som ni har undersökt. Det kan vara på ganska låg nivå, typ B eller C-uppsatser eller något sånt. Men finns det då någon som är intresserad så kan de ju beställa en översättning. Om det är någonting absolut speciellt. Om ni har undersökt exempelvis lämlarnas sexliv i norrländska fjäll och det sitter någon australiensare som är jätteintresserad av det där. Så ser han er att det är abstrakt om det där och så ber han någon att översätta texten åt honom. Va? Och det är alltså, den ska placeras direkt efter titelsidan. Och man kan då som läsare lättare hitta den här sammanfattningen. Och kan man bara slå upp en sida så kan man efter en snabb genomläsning avgöra om det är värt att läsa i sin helhet. För eran del så räcker det med en halv sida naturligtvis. Va? Det är egentligen alltid svårare att skriva kort än att skriva långt. Faktiskt. Men det kan vara svårt att säga vilken textmängd det ska vara. Ibland behövs det ju att man beskriver väldigt ingående vad det gäller. Metod och genomförande och allting. Va? För att folk ska förstå vad det är. Medan andra gånger så kanske man bara behöver ta och sammanfatta resultatavsnittet sist. Man ska naturligtvis också presentera syftet och problemställningarna och vilka metoder som man har använt. Är det enkäter? Är det deltagande observationer? Är det litteratursökning? Är det intervjuer? Och så vidare. Så ska man beskriva metodiken. Och den ska skrivas i fullständiga meningar och utformas så att den kan läsas separat. Och man får ju inte skriva någonting i sammanfattningen som inte finns med sen i själva rapporten. Man får inte lägga till någonting utan det ska vara en sammanfattning av det som man har skrivit i rapporten. Och man lägger inte in något mera på den sidan utan den har bara en egen sida.
Och innehållsförteckningen, det är ju, den börjar, sidorna börjar oftast stå på sammanfattningssidan. Så att man har första sidan som noll. Va? Och man räknar med då, man sätter dit rubrikerna på det som man har gjort. Vi kommer till det då vi går igenom de här sakerna. Va? Själva innehållsförteckningen behöver man ju inte sätta ut sidan två på, utan man börjar då på inledningsavsnittet. Och inledningsavsnittet på sidan tre då blir det, va? 1, 2, 3. Så beskriver man utgångspunkten till jobbet. Och det kan vara både personlig och allmän skrivet, alltså så att man kan berätta om ungefär varför man blev intresserad utav ämnet, va? Om jag bara ska skriva om hur det är att se. Va? Det får du se, sa du att du ska skriva. Då kan de beskriva att det här funderationerna som jag hade om att se perception och ta reda på vad som händer i världen och förstå bättre vad jag vill se och tolka. Det fick jag ifrån en lektion i semiotik i media, på mediekunskapen som jag är med i, därför att jag går på medieinriktningen på samhällsprogrammet i Luleå gymnasieby, va? Och jag blev fascinerad av alla denotationer och konnotationer som man kan göra. All betydelse som allting som jag ser har. Så därför greps jag av det här ämnet och nu vill jag skriva om det. Va? Men man försöker att inte, man får inte ta det allt för personligt naturligtvis. Man ska ge en introduktion till ämnet och bakgrunden till varför man gör arbetet, va? Och syftet igen. Alltid ett syfte och målsättning. Det ska kunna beskrivas, va? Mitt syfte är att göra en så bra uppsats som möjligt för att så noggrant som möjligt beskriva det här eller det här fenomenet. Eller att mitt syfte med mitt gymnasiearbete är att anordna, att prova på att anordna en konsert på Lillan och se efter vilka moment som behövs för att kunna ordna en sån här konsert. Hur klarar jag ekonomin? Hur klarar jag att beställa artister? Hur klarar jag att marknadsföra alltihop det där? Och då har man det som, då blir det naturligt rubriker i själva arbetet sen då som vi pratar om, va? Är det sant? Då blir det ju, kan det ibland vara lämpligt att dela upp det i olika avsnitt med egna underrubriker, va? Och man ger introduktion till problemområdet. Man beskriver relevanta bakgrundsfakta. Om vi tar den där konserten som någon ordnar på Lilla. Ja, det finns pekapengar i kommunen. Man kan söka pengar från kulturförvaltningens ungdomsmiljon. Ni har en miljon pengar där som ligger och väntar på att ni ska komma och söka för att göra aktiviteter i kommunen. Va? Och så vidare. Man beskriver vilka möjligheter man har att genomföra, att ekonomisera genomförandet. Och sen så beskriver man hur man tänker sig att göra det. Tänker man försöka beställa någon stor artist söderifrån? Eller tänker man göra ett program med lokala förmågor, med syfte att lyfta fram lokala förmågor? Frida kanske tar och gör en speciell föreställning med bara tjejband. Va? För att lyfta fram den kvinnliga musiken i Luleå. Va?
Och då beskriver man det naturligtvis. Syftet, mitt syfte är det här. Och det finns 50-11 tjejband i Luleå. Och utav dem så tänker jag välja dem och dem och dem och dem. Och fråga dem. Och hoppas kunna få 5 stycken som ställer upp på min kväll. Och så vidare. Och så beskriver man lite problem i inledningen naturligtvis. Det kan ju vara att det var svårt att få kontakt med de här banden. Det var många hade flyttat söderut och de allra bästa hade flyttat hela bandet ner till Stockholm därför att det fanns en större publik och så vidare. Då har man ju en problematisering som kan vara intressant alltså. Vad är det som händer med ungdomskulturen i Luleå? Är det så att alltihop flyttar till Stockholm? Nej, en del stannar kvar i Luleå. Movitz bor fortfarande på Hertsön och så vidare. Va? Och man kan använda det. Och naturligtvis kan man använda det i då man kommer fram till diskussion och slutsats också. Va? Finns det någon som har gjort någonting tidigare? Referenser till tidigare arbeten står det här, va? Då kan man ju exempelvis ta upp i metoddelen att jag ska gå och intervjua vad heter nu musikorganisationen? Intervjua musikarrangörer som tidigare har gjort sådana här saker. Eller kanske till och med sådana som har gjort större festivaler eller anordnat minus 30 på Kulturens hus eller någonting sånt, va? För att ta reda på hur jag ska göra kanske. Det är också en undersökning, va? En kort historisk genomgång kan vara intressant. Kanske man går till teknikern i det här huset, Hans Pettersson, som en gång i tiden satt på stadsklubben i Luleå och kuckelurade ihop sig med en massa andra musikintresserade människor och bildade ett band som hette Anton Svedbergs svänggäng och Ragges och en massa andra band, norrlåtar som spelade folkmusik och så vidare. En del av dem är ju min ålder de flesta, så att de finns ju kvar. Och kan berätta om musiklivet i Luleå, hur det var för 40 år sedan, exempelvis. Och det kan ju vara intressant att ta med i en sån här uppsats. Så att i inledningen kanske man nämner då vissa såna här inledande fakta till problemområdet. Syftet kommer sen, nästa sida. Då har ni syfte och problemformulering. Då formulerar man ett tydligt syfte, ett övergripande syfte. Det kan ju diskuteras väldigt djupt, själva syftesformuleringen. Men vi behöver inte ta i så fruktansvärt mycket den här gången i ett gymnasiearbete. För det kommer ni att möta sen på universiteten. Att få diskutera om det är en syftesformulering eller inte. Och hur man ska formulera det, ska man ha. Mitt syfte är att, eller mitt syfte kommer att bli, eller sådana saker. Alltså formuleringar kommer att ifrågasättas i stor utsträckning. Men ett övergripande syfte, mitt syfte med att anordna den här konserten på Lillan är att lyfta fram musik, den unga musiken i Luleå, så att fler blir medvetna om musikutbudet som vi har i våra garage och källare runt om i Luleå kanske, va? Och frågeställningarna som jag har, det är: hur många band, unga band, finns det som spelar i Luleå? Frida kanske frågar sig: hur många tjejer är det med i de här banden? Är det fortfarande så att det är bara att tjejerna är vokalister och sjunger? Eller spelar de trummor och elbas och sådana här saker eller någonting sånt? Vad spelar
olika kön för instrument. Om man har i syftet då att undersöka genusfrågan i det här arbetet, va? Så att det ska framgå vad man avser med arbetet, vad man vill göra på ett entydigt sätt. Klart och tydligt. Jag har det här syftet, jag har de här frågeställningarna. Och sen ska syftesbeskrivningen gå som en röd tråd genom hela arbetet som sedan återknyts i slutdiskussionen. Va? Det är de viktigaste sidorna i hela arbetet. Hur ni diskuterar, vilka slutsatser ni drar och man brukar oftast föreslå vidare forskning eller vidare arbete med det här området. Va? Man förklarar hur problemformuleringen är. Hur ska man kunna besvara frågan som man har ställt i frågeställningarna? Och varför väljer man att skriva om det här? Vad vill man lyfta fram? Nu står det här att markera gärna problemformuleringen med fet stil. Det är från Ollebergs gymnasiet där. Det kan man göra naturligtvis. Fet stil eller understryket så att man formulerar. Man vet att man i en mening har formulerat problemet som man vill undersöka. Det är ungefär som i dramaturgin att man kan ha en tes som går igenom hela berättelsen. Det här vill jag berätta om att om man begår brott så råkar man alltid ut för ett straff så småningom. Ja, då har vi kommit fram till, vad blir det? Fjärde eller femte bladet här, va? Och där står det som rubrik metod. Metod. Och då beskriver man hur man ska gå tillväga. Gått tillväga är lite felskrivet faktiskt. Att det ska vara hur du ska gå tillväga. Hur tänker man förbereda sig för att göra de här frågeställningarna? Kommer man att gå och läsa böcker? Ja, om vi fortsätter med konserten på Lillan som någon ordnar. Så kommer ni säkert att gå då och läsa om musikhistorien i landet kanske. Vilken tradition finns det för ungdomsmusik? Man kanske går ända tillbaks till då ungdomsmusiken kom. För att det var ju inte förrän på 50-talet med Elvis Presley och heter de? Chuck Berry och de här som ungdomsmusiken kom. Så att det har bara existerat i ungefär lika länge som jag har levat, 60 år ungefär. Kanske man vill förbereda sig genom att läsa in lite historia. Va? Man beskriver sin målgrupp. Vilka riktar jag mig till? Vilka vill jag skriva för? Är det en uppsats för min magister i samhällskunskap eller är det en uppsats för min magister i musik som själv var med på 70-talet och spelade kanske, va? Så det blir ju lite olika formuleringar. Samhällskunskapsläraren vill säkert ha mera konkreta och koncisa specificerade uppgifter, medan musikläraren kanske vill ha lite mera känslor och så vidare. Samhällskunskapsläraren kanske man har en så kallad positivistisk rapport för då. Alltså att man har mycket fakta och siffror och redovisar det så på det sättet. Medan musikläraren kanske man har intervjuer och intressanta bilder om hur man får svar på sina frågor. Va? Och man gör kanske en källkritisk diskussion, naturligtvis.
Jag menar, om man intervjuar våra tekniker här i huset då om 60-talsmusiken, hur han upplevde det, att han var tekniker egentligen åt de här banden, hur han upplevde stämningen och så vidare, så är han säkert väldigt nostalgisk och tycker att det var bäst då man var ung liksom, och sådana där saker. Så att det kommer ju att prägla hans berättelse naturligtvis. Det var nog inte så där jättefint alla gånger, va? Så kanske man kommer på att någon av ungdomarna i det här gänget tog livet utav sig exempelvis. Hur kunde sånt hända? Använder man droger? Ja, man tar upp och funderar på eventuella felaktigheter i de saker som man undersöker, va? Berätta vad man gjorde först och vad man gjorde sen. Det kommer man ju få fylla i så småningom. Alla de här avsnitten kan man ju skriva på hela tiden. Det är ingenting som man måste skriva på från försättsbladet och neråt, utan jag menar, sammanfattningen, den skriver man ju allra sist. Och det är första bladet på uppsatsen. Och så kommer själva arbetet. Och då ska man då skriva in resultatet du har kommit fram till. Vad fann man? Och man redovisar så tydligt som möjligt. Och man refererar hela tiden till de saker som man har gjort. Så att har man gjort en intervju exempelvis, så skriver man i texten att jag gjorde en intervju med Hans Pettersson och han sa så här. Och så har man citattecken och berätta vad han har sagt, va? Ofta är det väl så också att om man ska ha ett längre citat, så sätter man citattecken och så gör man indrag på bägge sidor så att det blir liksom en ruta i mitten på texten. Kanske gör sån här italiensk stil också på åren. Och man diskuterar naturligtvis det som man har fått fram till. Vilka begränsningar finns i det här med det här att jag har skrivit om, eller jag har intervjuat folk och citerar dem på det här sättet. Det är klart att jag hade bara tid jag fick bara möjligheter att intervjua den här människan en enda timme och därför kanske jag inte har kommit in på djupet utav hur han eller hon känner det. Man var stressad och hade bråttom. Och intervjuer svarar ju inte riktigt på alla frågor. Hur mycket tjänar man i pengar? Hur mycket tid la man ner? Och så vidare. Det kanske man skulle ha behövt lite mera faktainsamling för att ta reda på. Och hur har jag uppnått det här syftet och det här målet som jag har haft? Hur har målet med arbetet nåtts? Och försök då att vara objektiv och bedöma er själva utifrån en så neutral bas som möjligt. Inte vara alltför självkritisk och säga att det är jag som har gjort det. Det är inte värt så mycket. Eller vara alltför styv i korken och säga att det här har jag gjort så att det måste ju vara jättemycket värt. Utan vara objektiv så mycket som möjligt. Figurer, tabeller och diagram kan vara med i ett resultatkapitel. Det kan man ta med. Och så numrerar man alla figurer, tabeller och diagram och har en text under. Man måste ju veta om siffrorna i en tabell är procent eller om det är reala siffror som man presenterar i tabellen. Va? Och de ska också nämnas i den löpande texten.
Så att om man nominerar dem efter kapitlet, va? Om man har arbete då, kapitel 4, då nominerar man första figuren, tabellen eller diagrammet som 4.1. Och så har man en underrubrik för det. Ni har ju sett exempelvis, jag har ju gjort en figur om den pedagogiska modellen på tavlan där som heter fakta, förståelse, färdighet och förtrogenhet. Och så en ruta som tar med alla F-en, därför att de brukar kallas för de 4 F-en. Ni kommer ihåg då vi diskuterade Boolsk sökning, så fanns det 3 stora, man kunde sätta, då man sätter, söker på Volvo och personbil, så kunde man göra en figur av det med 2 cirklar som satt ihop så att det fanns en Volvo, en avdelning där Volvo och personbilar slogs ihop. Man hittade den avdelningen då man sökte i en biblioteksdatabas eller en databas på internet. Så att figurer är väldigt användbara och väldigt uppskattade, måste jag säga. Folk blir jätteförtjusta i bra figurer, därför att ofta har vi ganska svårt att tillgodogöra oss text. Det är inte bara några av er som har det, utan det har vi allihop. Och därför är det väldigt bra att kombinera texten med en figur som gör det bildmässigt. Tabeller kan man ju göra, fyrfältstabeller. Exempelvis där man har X- och Y-axel som tar ut varann. Diagram går att göra i form av cirkeldiagram, stolpdiagram och sådana här saker. Och kan ju på ett väldigt bra sätt visa hur någonting utvecklas. Det blir bättre och bättre, va? Ni gör ett diagram över eran kondition exempelvis, va? Ni kommer hem från sommarlovet och feta och slafsiga och har legat in i en hängmatta hela sommaren, och så börjar ni träna och första träningspasset gick så här, och så gick det, blir det bättre och bättre kondition ända fram till jul. Eller är det tvärtom? Är det på sommaren när ni tränar kanske? Det är möjligt. Men de kan vara med i ett resultatkapitel. Det är ju alltså fakta delar utav det som man skriver om. Jag tycker faktiskt att man ska ha med både fakta och tolkningar i en beskrivning, för att då blir det liksom, då får man med både höger och vänster hjärnhalva, både hjärnstam och hjärnbark, så att säga, både känslor och tankar. Och det är ju så livet är. Många vill ju bara förflytta allting till hjärnbarken där man har liksom den logiska förmågan och bara ha rena kalla fakta. Men figurer, tabeller och diagram. Och då det gäller egna och andras åsikter. Åsikter ska man inte ha med. Man måste skilja på sina egna åsikter och analyser och andra författare. Åsikter ska man överhuvudtaget inte ha med. Man ska ju ha en tolkning, en analys och skriva den. Och det kan man ju ha med i en skrivning. Och man kan också problematisera sin egen analys, därför att med någon som säger motsatsen. Men då ska man naturligtvis ha citat och referens. Vi tittar ju på referensskrivningsverktygen här. Va? Och ha med det i litteraturförteckningen, referensförteckningen längst bak. Va?
Och innan man sätter sig ner och börjar skriva rapporten så ska man naturligtvis ha klart för sig vad man tänker sig att skriva. Det är därför ni gör den här uppgiften. För att ni ska kunna logiskt strukturera arbetet på ett sånt sätt så att jag ser att ni klarar att ta att skriva den här rapporten i vår. Va? Man ska dela upp rapporten i logiskt avgränsade delar eller huvudtankar. Vi behöver inte ägna så fruktansvärt mycket. Vi kan ju det där med rubriker. Men att man har huvudrubriker och mellanrubriker och mellanslag mellan olika textstycken. Det här är ju väldigt bra. Här är en punktform. Det är ett väldigt bra sätt att göra nya stycken. Det är lättare att läsa om man har nya stycken på det här sättet. En gång fick jag göra om en C-uppsats på universitetet för att sätta stor bokstav och nytt stycke på varenda nytt stycke. Jag hade skrivit ihop alltihop så att han ville att jag skulle särskilja det och göra ny stor bokstav. Jag ser att de har stora bokstäver i varje nytt stycke börjar med en ny stor bokstav. Rubriken på rapporten tas också upp här, va? Ägna en extra tanke åt rubriken på rapporten. Det är egentligen det viktigaste. Att ni i rubriken beskriver precis vad ni tänker rapportera om. Vare sig det är ett praktiskt arbete, ett arrangemang eller någonting sånt, eller om det är ett teoretiskt arbete, att ni skriver om hur skulle Nietzsche se på den moderna världen eller någonting sånt, ett filosofitema eller någonting, så vare sig det är helt teoretiskt eller helt praktiskt, så beskriv i rubriken precis vad ni tänker skriva om, va? Bilder ska ha en förklarande text. I rapporter ska man inte ha bilder utan text, utan förklarande text under bilden. Och källan naturligtvis ska anges. I den här texten så skriver de i fotnoten. Men man kan ju välja om man har en fotnot eller om man sätter ut bildkällan i referensförteckningen. Man kan sätta den där också. Och i en praktisk rapport så ska man ha arbetets gång, projektets framsteg, projekteringen, kontakter. Vilka kontakter har man tagit och vilken slutprodukt blev det? Om man gör den här konserten som vi pratar om så kan man ju kanske till och med filma hela konserten. Kanske till och med lägga ut delar av filmen på YouTube. Så kan man ju hänvisa till den webbadressen då, URL:en. Och det såg ni ju på då vi gick igenom referenshanteringsverktygen att man kan välja webbsida. Så att... Här pratar de också om Harvard-systemet. Vi använder ju APA. Men det är ungefär samma sak. De har fotnötter alltså i Harvard-systemet. För bilder och figurer. Heter det fotnötter? Nej. En fotnot, flera fotnötter. Nej, för jag säger alltid det. Ja, det är nog lite humoristiskt tror jag. Det är ungefär som en mus flera... Nej, vad heter det? En mås flera möss, ja. Just lite grann åt det hållet. Men alltså, fotnötter kan vara störande vid läsning. Det finns ju faktiskt sådana här som är extrema på att skriva fotnötter. De kan ju skriva halva sidor, alltså. Det blir bara hur mycket text som helst. Alltså. Då
ni vet, det finns ett fotnotsverktyg också i Word, va? Och då klickar man ju på det och sen får man en ruta och så skriver man in sin fotnot. Och skriver man då alldeles för mycket på den, då blir det ju nästan mera fotnoten än en text på sidan. Så det är inte så bra. Nej, jag tycker min engelska är ska göra sig åt den. Jaså, hon vill ha fotnoter. Efter varje enter, alltså varje litet stycke. Jaså, men vad ska hon ha för fotnoter till då? Eller vad? Ja. Men då måste hon ju kunna förklara. Ja, men så man vet var det kommer från. Men jag menar, det räcker inte om man skriver alltså per ett sånt stycke istället för per ett sånt stycke. Alltså, förstår du? Ja, ja. Per stycke kan man sätta in i fotnot. Och istället för att bara efter en liten tre meningar. Alltså, så trycker man enter bara för att det ser så snyggt ut. Ja, ja. Då måste man sätta in nya fotnoter där. Ja. Man kan hon inte ha det som källförteckning då, att man sätter dit källa? Ja, det är hon som ja. Ja, men om du har använt en bok, ja. Sidan 3-5 eller något sånt, ja. Och man trycker då på källförteckning och så får man Wikén, sidan 3-5, då har man ju bara den lilla biten i texten. Och den som vill ha reda på vart du har tagit din fakta ifrån, de här fem raderna som du har skrivit, de går tillbaks till referensförteckningen, litteraturförteckningen och ser att den där Wikén, sidan 3-5, han ska man visst läsa för att det var ju intressant det som du hade skrivit. Och när man skriver rapporten, förutsätt inte att läsarna är insatta i ämnet. Och överlåt inte åt läsarna att dra egna slutsatser, utan dra slutsatserna själv utifrån de fakta som du har presenterat. Jag menar, om någonting exempelvis i den här konserten som vi pratar om går snett, så kanske inte är ert fel, utan det beror på någon annan. Och då måste man ju förklara det och dra slutsatsen att nästa gång så måste man förbereda sig för att möta den och den motgången. Det gick inte så bra just det där, va? Fackuttryck och sammanhang, det ska ju naturligtvis förklaras. Faktiskt. Så att hur självklart det än är för mig, så kanske inte är självklart för den som ska läsa det, va? Alla sorters intressen och yrkesområden har ju olika fackuttryck, alltså. Och jag vågar ju inte använda typ URL eller HTM eller sådana uttryck mer förrän jag var säker på att ni kunde ert internet och visste vad ett FTP var, va? Så att om jag ska skriva en uppsats som innehåller sådana uttryck, så måste jag förklara File Transfer Protocol eller Hypertext Markup Language och kanske till och med skriva en fotnot och förklara vart begreppet kommer ifrån. Hallå? Resultatdelen, slutsatserna. Du skriver ner resultatet man har kommit fram till. Vad fann man? Och man ska redovisa naturligtvis så tydligt som möjligt. Kanske både med en tolkning, alltså en analys, text. Man skriver en text och berättar att så här blev det. Och med siffror. Den här lilla föreställningen, den kostar så mycket. Krävde så många timmars arbetstid, så många personer var involverade och så vidare. Man kan få fram mycket siffror och fakta omkring de här sakerna. Men förutom siffrorna och fakta, så måste man också ge förståelse till folk så att de kan förstå hur svettigt det verkligen var i verkligheten, va, så att säga. Hela det här jobbet. Och så dra slutsatser
Det kom så många personer. 3 av 5 band fick standing ovations. 50 personer har bett mig att göra ett arrangemang till, kanske. Och så vidare. Så får man ju fram slutresultatet och kan konstatera att det har gått bra, va? Så att och så ska man naturligtvis förklara de saker som kanske har gått snett om det här är praktiska resonemanget. Har man den här uppsatsen om Nietzsches betydelse för modern ungdom, så kan man ju diskutera varför känner inte modern ungdom till Nietzsche, exempelvis. Va? Vilka begränsningar finns i min undersökning utav Nietzsches betydelse för modern ungdom? Ja. Så att man måste konstatera, har målet med arbetet nåtts? Och man ska försöka vara så objektiv som möjligt, naturligtvis, va? Någon total objektivitet existerar ju inte. Det är bara nys att man kan bortse helt ifrån sina värderingar och attityder, för de är förankrade i personligheten som man har, alltså. De känslor och tankar som man har levt med sen man föddes. Så att man kan aldrig vara absolut objektiv. Figurer och diagram kan vara mer resultatkapitel, och de ska numreras och ha texter, alltså. Och de kan nämnas i den löpande texten. Och det var de har samma notering här om att figurerna från kapitel 4 heter alltså 4.1. Och man ska skilja på sina egna åsikter och analyser då man skriver ut resultatet. Och citat och referenser bör ju finnas. Så att tänk över den logiska strukturen för hur ni ska göra den här rapporten då till våren. Och använd den här möjligheten till att förbereda. Ni ska ändå göra det här jobbet en gång. Så att använd det till att förbereda er för att så småningom skriva en rapport som ger er A i slutbetyg, va? Man kan bara få godkänt. Ja, just det. Det är ju jättefånigt. Varför ska man inte kunna skriva en jättebra uppsats? Ja. Okej. Ni ska ha de här rubrikerna på eller ni ska ha de här sakerna. Och vi har alltså bilder. De ska ha en förklarande text under bilden och källan ska redovisas i fotnoterna, va? Praktisk, eller vi kan alltså, som jag sa, redovisa källorna i källförteckningen också. Vad fan? De inte förstår att jag är upptagen. Jag ska ringa henne strax. En praktisk rapport. Den här föreställningen på Lilla. Då beskriver man arbetets gång, projekteringen, kontakterna, slutprodukten. Men gör gärna så att man imponerar lite grann. Finns ingenting praktiskt som inte finns någon teori. Eller tvärtom. Ingen teori som det inte finns praktik i. Någonstans finns det bägge dera. Så att använd bägge dera sakerna, alltså. Ska man göra någonting väldigt praktiskt, även om man ska hugga ved, så finns det alltid möjligheter att söka på Skogshögskolans hemsida på vedhuggning och hitta ett antal små trevliga uppsatser om vedhuggning.
som man kan hänvisa till och använda i slutprodukten. Det här med fotnötter har vi pratat om. Så att tänk på när du skriver rapporten. Förutsätt inte att läsaren har insatt ämnen. Överlåt inte åt läsaren att regna slutsatser. Förklara fackuttryck och sammanhang som just för dig kan verka självklara. Och i diskussionsavsnittet så knyter man ihop rapporten. Man skriver sina egna uppfattningar om ämnet, sina egna åsikter och reflektioner över vad som är viktigt i ämnet. Här kan man alltså ta med sig personliga åsikter och tankar och fundera om problemområden. Man får inte gå in och ge några nya fakta i diskussionsavsnittet. Man får diskutera resultatet med hänsyn till begränsningar, antaganden, uppskattningar och feluppskattningar. Och finns det konstigheter eller problem i undersökningen som man har gjort, så försöker man att förklara de här sakerna, va? Och diskutera frågeställningar som har tagits upp i inledningen. Det viktigaste är frågeställningen och syftet i början. Kan man uppfylla syftet med arbetet? Och har man inte lyckats göra det, så får man diskutera varför man inte kunde göra det. Referenser har vi gått igenom igår, va? Ja, och nu vill ni. Och bilagor. Efter referenserna kan man ha bilagor. Och då, det sa vi redan igår, att då kan man ha med exempelvis enkäter, intervjufrågor och sådana saker. Och redovisa vad man har gjort. Nu har jag pratat i 47 minuter och 16 sekunder.